Hej på er och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag tänkte faktiskt starta upp en helgvlogg för att idag är det fredag den 22 februari och klockan är strax ett. Ja. Nej, men jag har som sagt aldrig gjort det här förut. Tror jag inte. Att jag har gjort en helgvlogg tillsammans med er. Så att jag tänkte att varför inte göra det nu? Som sagt, jag har lite planer för helgen, inte spikade planer, men jag tänkte att ni kan få följa med ändå. Nu i alla fall planerna som så att jag ska bege mig till ishallen för att lira lite hockey och åka skridskor med min pappa och min lilla syster. Så att jag ska bege mig ditåt. Ja, så att jag har bara varit hemma en sväng och klätt på mig för att jag har sovit hos min farmor och farfar i natt. Så att då var jag tvungen att åka hem och dels hämta kameran och hämta lite mera kläder. Så att nu ska vi väl bege oss mot ishallen och lira lite hockey. Dagens outfit. Mössa. Oj. Hoodie och yrkesbyxor. Hej gumman. Hej gubben. Gumman. Hur mår du? Men sluta! Vad fan? Vad säger du då? Kör lite. Go, go, go! Nu har vi precis lämnat av Sissla på hennes jobb och nu befinner vi oss på Byggmax. Pappa ska hämta lite grejer där. Sen så ska vi åka och handla. Och så är jag så sugen på tacos, eller i alla fall tacosallad. Så jag tror att vi ska äta det ikväll, jag och Edin. Vi måste handla lite i det. Men jag funderar på om jag ska åka hem emellan och kolla lite vad vi behöver. Och sen köpa lite mer än grejer än bara fotgrejer. Som sagt, den här jävla storhandlingen blir ju aldrig av. Plus att jag vet att ni uppskattar, eller många uppskattar på YouTube såna här storhandla videos. Så jag tänkte att jag skulle göra en del två. Ja, så att därav har också blivit att jag inte har handlat den. För att jag vill liksom så här, ja, filma och göra en liten video till det. Men som sagt, det får vänta. Nu ska vi åka och betala. Va? Hej. Hej. Ja. Så ligger läget till. Jag vet inte om man ser det tydligt i kameran. Men jag gjorde mina fransar i tisdags. Tror jag. Ja. Och idag är det fredag. Och jag vet inte vad det är. Men jag tappar mina fransar så jäkla lätt. På det här ögat, jag vet inte om det syns. Men man ser att en ögat är mycket fylligare. Alltså jag vet inte, det ser väl inte fult ut, men alltså. Det har en tendens att tappa fransarna jättelätt. Alltså i och för sig så, alltså vi pratade ju om det när jag gjorde fransarna där. Att förmodligen kommer jag tappa mer på en ögat, vilket man typ gör jämnt. För att man sover på en ögat. Alltså jag tror inte det ska vara så här stor skillnad. Men jag vet också av erfarenhet när jag gjorde fransarna tidigare. Att första gången brukar de inte sitta lika bra som de gör efter ett tag. Alltså man behöver typ gå och göra det ett tag innan de verkligen sitter. Så kanske har med det att göra också. Jag vet inte. Så nu är jag hemma igen, står i hissen. Och ja, ska in och ta av mig alla dessa kläder. Thank you.
Jag har precis tagit hand om tvätten och blev precis bjuden över till Edvins föräldrar för middag. Så att ja, det är väl bara att sätta sig i bilen igen då. Jag tar inte med er utan jag lämnar er kvar här, för jag kan inte släppa på kameran dit. Så att vi ses helt enkelt när vi har kommit hem igen. Så nu har vi kommit hem från Edvins föräldrar och käkat lite middag. Och jag går förbi på affären och köpte lite fredagsmys. Så vi ska... Man ser mig i bakgrunden. Nej. Däremot ser man mina visna rosor som står där. Ja, vi ska göra lite chips och dipp och morötter och gurk. Ja, vi fattar, så man kan dippa med. Nu har jag gjort lite chips och dipp här, som vi ska äta. Så mys. Så jag tycker helt enkelt att vi avslutar dagens vlogg här, så ses vi imorgon igen. God morgon på er. Nu ska jag göra en liten överraskningsbrunch till Edvin. Äggröra, bacon, juice, filmjölk med bästa Coco Pops, lite te, smoothie. Ja. Sådär, nu har vi ätit upp våran frukost, eller brunch. Och jag ska bege mig in till stan för att träffa min lilla syster. Och vi ska gå på stan och kolla lite, ta en fika. Så ja, jag måste skynda mig nu. Klockan är 13:30 redan. Ja, jag vet inte vad jag gjort sedan jag sist filmade. Jo, jag har klippt Edvin, ätit, klippt på mig, gjort morning och så vidare. Så yes, nu måste vi skynda oss. Jag tänkte visa dagens outfit innan jag måste åka. Och det jag har på mig är då en svart polotröja från Gina. En teddycoat från Nelly. Lite smycken, lite ringar, lite armband, inte säga, ja, tofsar. Sen har jag även ett par byxor från Junkyard och mina Isabel Marant. Men nu måste vi åka. Nu har jag hämtat upp Sissla för att ta en fika och gå och kolla lite på stan. Så att jag sitter här och väntar på henne för att hon är ute och hämtar p-biljett. Jag orkade inte gå ut och hämta den själv. Så fick jag hämta det. Men tanken är att vi ska gå och fika på Melrose. Ja. Så det blir säkert mysigt. Jag har två grejer jag skulle vilja kolla på stan. Dels ett väskband som är lite så här glansigt. Och så skulle jag vilja kolla på... Gud, vad var det mer? Det var någonting mer, men jag kommer inte ihåg vad det var. Jag vet inte vad jag gjorde, men... Gick det bra?
Ger det någon p-lapp? Nej. Nej, det behövs inte. Man behöver inga lappar längre för att det kontrolleras med regnummer. Ja, jag vet. Det är så på vissa ställen. Jag vet inte hur lång tid jag tog till. 15 någonting. 15-30 någonting. Ja, jag ville visa sig. Nu går vi in och fika. Jag är fett sugen på fika. Så vi precis inte lunch. Det är väldigt mycket folk här, så jag vet inte om ni hör. Men vi tog en varsin lasagne, en Pepsi Max, lite vatten. Ja, mina vänner, nu har vi ätit klart och jag är fett mätt. Jag känner igen den här. Ja, den här är din. Mm. Jag hade glömt den hos Elins föräldrar. Second hand, eller? Ja. Men nu ska vi fota lite. Vi är en speciell location. Jag. Ja, och sen var tanken att vi skulle åka och kolla på stan. Men nu fick jag den briljanta idén att vi kanske ska åka och kolla på second hand butiker. Så har vi för sladden nu? Jo, gumman. Vi hittar rätt påse. Lätt, vi hittar den bakom min stol. Här. Det var ingen garderob här. Jag vet, alltså jag vet inte hur det kommer sig att jag har så fruktansvärt mycket grejer i bilen. Oj, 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 här. Tack. Så ska jag ladda? Ja. Här eller? Ja. Nej, men grejen är att vi skulle kunna åka och kolla på Sara, för det är typ den enda butik jag vill kolla på. Och man måste ju parkera i Sankt Per för att gå upp till en butik. Ja, det är inte så långt. Ja, kör. Och sen kan vi kolla på second hand butiker. Alltså jag vet inte. Ska jag googla? Ja, vi googlar. Men först ska vi fota lite. Yes, sen får vi helt enkelt se vad vi inte på om vi ska åka till någon second hand butik. Men det vore fan kul alltså. Och vad gör du nu då? Vi var alldeles nyss in på Zara, men deras sortiment var inte bra för tillfället. Så nu håller vi på och kollar på lite födelsedagspresenter till lilla Astrid. Men ja, vi har hittat en grej, men alltså de här trodde jag hade gått ut. Jag trodde inte de fanns längre. Men det kanske finns folk som gillar dem med. Ja, vi måste gå ner mot alltså bebis. Så yes, ni får tyvärr inte se vad jag ska köpa med tanke på att ja, det kanske kommer synas då. Men jag tror det här kommer bli skitbra. Nu är vi inne på Åhléns, från Kappahl till Åhléns. Och jag håller på att kolla på såna här västband. Jag vill som sagt ha ett sånt här glansigt. Skitsnyggt och jätteenkelt. Jag har kollat på sånt tidigare, men då var det slut. Så att det blir att köpa det här istället. Perfect. Jag hoppade lite då som jag trodde inte skulle bli av, men det blev det visst. Jag kan typ inte gå på stan och inte ha shoppat. Nej, men jag köpte faktiskt bra grejer. Jag köpte dels present till Astrid som förlor, vilket var ett måste. Gud. Och sen lite annat som har gått. Ja, men det känns rimligt. 100 spänn för en timme. Men Sunny, hur ska du göra? Ska du följa med eller inte? Ja, det beror väl på er. På oss? Ja. Vadå på? Ragga-runda! Ragga-rung-rung-rung. Nej, så vad är planerna nu då, Sissela? Vad ska vi hitta på? Jag vet inte. Vi ställer oss och fyller här så att vi vet. Där kan inte Nej, men där kan ju inte stå.
Jag får bara helt enkelt stå här. Han ska hem tillbaka. Jag tänkte att jag visar er sen när jag kommer hem vad jag har handlat. Jag fick faktiskt med mig lite fina grejer. Så det blev nice. Men just det, så jag måste slå in Astrids present också. Men ja, hur tänker vi? Vad ska vi göra? Jag vet inte. Är du hungrig? Nej, inte heller. Just nu är jag inne på Billys och ska handla lite tacosgrejer. Jag är så sugen på tacos-tallrik. Så det ska jag handla. Nu har jag kommit hem och ja, jag har som sagt på Billys och handlat lite taco-grejer. Alltså jag är så sugen på en nacho-tallrik. Så att jag köpte det som fattades och nu ska jag mixa ihop min egna nacho-tallrik. Så klockan är nu 28 och strax börjar Melodifestivalen. Ja, så att det blir väl att kolla det och äta sin nacho-tallrik. Men jag kan bara säga att jag njuter av det. Jag tycker bara att det är skönt. Så att, ja. Så har jag min älskade Pepsi Max Lime. Den bästa som finns. Jag köpte den igår. Ja, så det här blir väldigt nice. Alltså förlåt, men det här är så typiskt Edvin. När han ska städa och göra fint. Då tar han fram alla städgrejer som går. Till exempel då dammsugaren. Och bara, titta älskling, jag har städat. Ja, men varför tog du inte undan efter dig? Vad är det här? Ska den stå här? Bor den här? Nej, det gör den inte. Nej, då får man ta hand om det själv. Men ja, det är ju duktigt att han städar i alla fall. Hur gott jag dör. Nu har jag som sagt precis gjort klart min nachotallrik. Melodifestivalen började precis och det var väldigt bra tajmat. Men jag tänkte att jag avslutar dagens vlogg. Jag sa som sagt att jag skulle visa vad jag hade köpt på stan. Men jag visade imorgon istället, dagsljuset. Det är så tråkigt att filma när det är så här dåligt ljus. Jag sitter för övrigt med mobilkameran. Nej, lampan. Mobillampan. Jag orkar inte tända några lampor. Och sen kanske ni undrar vart Sissela tog vägen. Och hon åkte till Knivsta och jag åkte hem till min nachotallrik. Ja. Men som sagt, vi ses imorgon igen eftersom att det är sista vlogghelgsdagen. Söndag. Så får ni ha det så bra så länge så ses vi snart igen. Måndag. Ja, ni hörde rätt. Måndag. Det här var ju som sagt tänkt då att bli en helgvlogg. Och det har det väl mer eller mindre blivit. Bara det att jag filmade inte igår söndag. Men alltså, igår var verkligen en lat dag. Jag och Edvin låg i sängen typ hela dagen. Vi käkade till och med lunch och frukost i sängen. Alltså, det var verkligen bara mysdag. Sen senare runt kanske, kan det ha varit 2:30, så kom Emma hit. Och sen så hängde vi ett tag. Jag städade. Framåt kvällen lagade jag kycklingvok. Ja. Och kollade sen på YouTube. Det var typ det som hände. Så att det var ju absolut ingenting roligt att filma. Men det blir väl som en liten frukostmukbang det här nu. Eftersom jag sitter och käkar frukost med er samtidigt. Jag ska strax åka och jobba. Så jag tänkte att jag skulle visa er det som jag hade lovat. Och grejen är att nu köpte ju jag 2 paket. Nej, 3 paket. Till lilla Astrid som då har fyllt 1.
Och jag vet inte vad jag ska göra. Ska jag visa dem? Men då kanske hon ser. Annars får hon spola förbi den delen. För det kanske är kul för er att se vad jag köpte. Men vi kan börja i alla fall då på Gina Tricot. Jag gick in där uppe på stan, för de har ju lite mer grejer än vad vi har på Gränby. Och då så köpte jag faktiskt ett par strumpor. Ja, inga såna här vanliga strumpor, utan det står Fight Like a Girl. Och jag tänker att det här kan vara snyggt att ha i ett par sneakers. Att de sticker upp lite, att de liksom syns. Det tror jag kan vara skitsnyggt. Sen så köpte jag en bralett. Som ser ut sådär. Superfin. Som kan vara jättefin att ha typ under en skjorta eller någonting. Jag tänker att man kan ha den här både typ under en vit och en svart skjorta. Just för att det är en bralett. Annars så brukar man inte ha svarta underdelar under vita tröjor. Men jag tror faktiskt att man kan ha det till just den där braletten. Sen så har jag länge suktat efter ett väskband som är svart och glansigt. Alltså lite så här lack. Kan man säga så? Ja, typ. Bara helt vanligt svart med spänner ner till. Finns att köpa på Åhléns. Jag har kollat efter det här tidigare, men då har det varit slut. Och det kostar endast 99 kronor. Men när jag kom fram till kassan så sa hon 29. Och jag bara, va? 30 kronor. Och bara, ja. Det var rea på dem där. Så jag bara, nice. Alltså jag får typ ta och visa ändå vad jag har köpt. För att det var så fina grejer. Så Linda, om du kollar på det här nu så får du spola fram. Så att du inte ser vad Astrid ska få. Så, jag var alltså då in, eller när jag var på stan. Så var jag in på Kappahl. För att jag såg att Kappahl hade just de här grejerna som jag varit ute efter. Och då var det bland annat dessa Leo tights. Hur fina är inte de här? Alltså ser du hur små de här är? Sen så har ju både jag och Linda som favorit Mimmi Höglin. Och hennes söner har ju då såna här tights. Och jag vet att, eller nej, jag vet inte om hon har kollat efter sån här, men jag tror hon skulle också bli jätteglad. Och det här är verkligen så här, det här kan ju både tjejer och killar ha. Så när jag såg dem jag bara, oh my god, de måste hon ha. Lite coola, lite tuffa, också ett par tights. Och till sist en Leo-mössa. Alltså Leo har ju blivit väldigt inne. Och jag tänker antingen om man vill matcha dem med tightsen eller om man bara vill ha det separat. Så tror jag det kommer bli superfint. Så det ska hon få. Vad har jag mer att berätta? Förra veckan, jag kommer inte ihåg vilken dag, men förra veckan så ramlade ner ett paket. Eller ett kuvert, ett brev. En inbjudan. Och i sommar så ska min kompis, alltså jag blir typ tårögd. Min kompis ska gifta sig. Hon ska gifta sig med sin man, med sin kille. Och då fick jag en sån jättefin inbjudan som ser ut så här. Så när man öppnar så står det välkommen till vårt bröllop. Nej, vad fint. Åh gud! Jag gråter verkligen. Och då ska de gifta sig i Makedonien. Så jag ska ut och resa i sommar. Jag ska resa dit, jag har aldrig varit där. Och det är också en grej som ska vara skitkul. Men alltså jag är så jäkla glad för hennes skull. Och jag har inte träffat henne på länge. Och jag är bara så glad att jag ens får komma på hennes bröllop. Alltså vilken ära. Hon bara såhär, då ska man få planera vad man ska ha på sig. Man ska ha någon fin klänning. Alltså ja. Men jag är så himla glad för deras skull. Och bara så här. De ska gifta sig. Så va? Det är så fint. Ja, nog med tårar. Jag är i alla fall superglad för deras skull. Och jag ska definitivt åka dit. Ja. Så... jag ska på bröllop. Jag tror det är... men jag kanske har varit på ett bröllop tidigare.
Eller två, nej. Ett tror jag. Ett som jag kan minnas. Men hoppas ni diggade den här helgvloggen. Det var ju som sagt något nytt. Det är ingenting jag har gjort så mycket tidigare. Men jag har gjort det tidigare. Så ge gärna en tummen upp så jag vet att ni uppskattar helgvloggar. För då kan jag göra det mer framöver. Glöm nu inte att prenumerera. Prenumerera, ja. Så ni inte missar någon video. Och ni kan även trycka på klockan, som jag har förstått det. För då får ni notiser till telefonen. Alltså det kommer upp. För att får man inte upp notiser på telefonen, alltså typ så här, hon eller han har lagt ut en video, då beror det på att man inte satt på klockan, om jag fattar rätt. Så tryck på lilla klockan så får ni upp notiser när jag publicerar en ny video. Yes! Ha det så jättebra, så ses vi snart igen.